Kolla, där är den elaka mormor, mina vänner. Hon verkar så väldigt djupt i alla fall. Kolla, den snor vid näsan. Just det, mina vänner. Jag glömde bort att jag såg ut som Sonic. Okej, så vi ska se här. Det här borde inte bli så läskigt. Jag menar, vad kan hända? Det är inte direkt att en mormor kan springa snabbt och vilja upa mig eller någonting. Vänta nu, det här ser exakt ut som Granny-spelet. Gör inte det? Åh nej, den där pling-plongar är inte vackert. Klockan är 12.00. Så vår uppgift nu, sen här ovanför oss, det är att vi ska hitta mormors kakor. Mormor! Juhu! Nej, jag tror inte mormor är så trevlig som jag vill tro. Kanske är det dörren här fram vi ska in igenom. Hallå? Nej. Vänta nu. Varför såg det ut som att den där tjejen hade en tomme t-shirt på sig? Hon har ju en tomme t-shirt på sig! What? Vänta nu. Varför försvann hon? Jag tror det spökar här, mina vänner. Okej, så här har vi en dörr. Men hit behöver vi en nyckel för. Kom ihåg det. Hallå? Wow, what? Där dök hon upp igen. Men vem är det där? Det är jätteläskigt. Hallå, ursäkta. Jag vet inte vad det där är, mina vänner. Men strunt samma, vi ska hitta kakorna. Ah, här har vi dem ju. Stora, feta, fläskiga kakor. Perfekt. Nej. Mormor, gör inte sådär på mig. Jag lovar, jag ska lämna tillbaka sakerna. Jag tänkte inte så dem. Okej, vi behöver hitta nyckeln, mina vänner. Det är en sak som är säker. Vi måste hitta nyckeln, mina vänner. Det är ett väldigt solklart fall av att de måste hitta. Där har vi handbredd. Jag bara skriker det så mycket, mina vänner. Vi ska bara ta den sådär. Sen stänger jag härifrån, hör det? Okej, kan vi stänga dörrarna? Du kan inte stänga dörrarna, mina vänner. Du är alldeles för nära för mitt egna bästa, kan jag säga. Men en sak är på Stefan. Det rinner ingen snor från din näsa längre. Kolla, hon åker den där uppåt. Stötsamma, mina vänner. Vi ska nu ta fram vår stora feta nyckel. Stränga in den här och då kan vi gå in här. Bubble bang, där fick det! Just det, hör det. Nej, vad är det här för någonting? Wow, okej. Låt oss se, vi lugnar ner oss lite grann nu. Man ska inte ramla ner här för mormor har lagt ut massvis med farliga spikar och fällor här. Boom, okej, ta det lugnt nu. Boom, ditåt också. Vänta. Kan vi gå på den här verkligen? Okej, det är lite svårt här. Vänta, ska där nu. Ska vi upp på vinden, menar ni? Är ni seriösa? Okej. Vi ska se nu. Det står inte att jag har något uppdrag längre. Vi kanske bara ska liksom ta oss härifrån på något vis. Jag vet faktiskt inte. Vänta, kan vi komma högre upp? Ja, det kan vi. What? Det här är så spännande. Jag vet inte riktigt varför jag hamnar i den här situationen, om jag ska vara helt ärlig. Det enda jag vet är att vi skulle hämta kakorna. Och sen vart mormor arg på mig. Okej. Och tillägga skabbit av det. Det där är inte min riktiga mormor. Det där är en fake mormor. En elak fake mormor. Jag hatar fake mormor. Åh nej, hon var droppad. Vännen, du får ta det försiktigt. Okej, man spanar om här. Det är goda nyheter, mina vänner. Ifall vi är uppfattade får vi spana om. Men där är vi uppe. Vänta, har vi hittat ut härifrån? Haha, jag visste det! Vi är... Cookies back. Vänta du, varför har jag mormor? Vart är mormor? Hon vill ha tillbaka sina kakor, säger hon. Jag hör att mormor är... Okej, spring hit om! Spring hit om, mina vänner! Vad den än gör, titta inte bakåt! Nej, vi kan inte ta oss hit! Gör aldrig mer om det där, okej? Okej, så låt oss se. Vart ska vi nu? Vart är hon någonstans? Jag hör att vi måste finta henne på något vis. Vi kanske kan gå. Kan jag lägga mig här i? Okej, vi måste vara mycket snabbare, mina vänner. Kan jag gömma mig här? Okej, här. Jag står här och gömmer mig. Och kommer inte hitta oss, mina vänner. Vad ska vi göra då, mina vänner? Vi kan inte komma ifrån här. Okej, kan vi gå här? Okej, hon är så snabb! Hur kan mormor vara så snabb, mina vänner? Här är sjukhuset. Vadå, vi kan komma in här. Jag tror att vi måste komma in här. Nej, det kan vi inte. Nej. Jag får panik. Sluta skrik efter mig. Okej. Jag vet att du vill ha tillbaka dina kakor. Men vet du en sak, Granny? Jag blir inte ens rädd för dig längre. Okej, jag har en plan. Jag vet att jag såg någonting här borta förut. Okej, vi ska bara försöka komma förbi henne. Okej. Springer du? Wow, hon blir trött. Hon blir trött, den lilla rackabajsan. Kan hoppa ner här. Wow! Jag vet inte om det här är en bättre sak eller en sämre sak, om jag ska vara ärlig med dig. Vi ramlade rakt ner i en gravplats. Nej. Det här kan inte vara okej. Jag hör också att någon snarkar någonstans. Det skulle högst eventuellt kunna vara den elaka mormorn. Okej. Sådär. Det är inte särskilt långt ner, Tommy. Det är bara 3000 meter rakt ner. Och dessutom är det fullt med vassa spikar där. Men du kan ta det lugnt. Tommy, ta det lugnt. Fokusera på din uppgift nu. Boom, det gick bra, mina vänner. Ska vi åka upp med den här nu? Jag antar det. Det skulle vi! Gå och gör det med mig! Men vänta nu, om vi åker uppåt så borde vi komma upp till marknivån igen, är det inte så? Hallå? Jag är här för att sälja kakor! Just det! Om det är någon som hör mig där uppe,
Okej, det var jag som hittade ekot. Det ekar inte det här spelet, men ändå. Om det är någon som hör mig där uppe så vill jag bara säga det att jag har kakor med mig. Jag kommer med fred. Jag vill inte söka någon fight. Jag vill inte söka något läskigt som händer. Absolut så vill jag inte bli uppätna med mormor. Okej, det verkar som att mormor har haft fullt upp med att äta upp andra rökabajser här inne, mina vänner. Jag visste inte att det här spelet skulle vara så läskigt, okej? All right. Dit ska vi. Om det är så, mina vänner. Nej, vem är du? Det där är inte ens mormor, det där är några ännu mer läskiga rackabajsare. Skojar du med mig? Okej, vi provar igen, mina vänner. Ni behöver inte vara oroliga. Jag hade du grä... Oh, där var du igen. Sluta skrämma mig. Okej, så låt oss se. Där kommer en rackabajsare. Jag vet faktiskt inte vart vi ska. Ska vi ta höger här istället då? Hallå? What? No! Du rör mig inte. Jag har fobi för läskiga typer som dig, okej? Okay? Ja, man skulle kunna säga att jag utvecklade en form av allergi. What? Jag har en allergi för läskiga personer. Okej, det är så snart som är säker. Okej, jag tar mig upp igen. Jag älskar att vara uppe. Nej, hon är tillbaks. Mormor. Åh nej, vänta en sekund här nu. Vänta en sekund. Vart är hon någonstans? Där är hon. Okej, vi kan inte ta oss in i huvudgången. Om vi kan lura ner henne i den här rackabajsen så hade det varit toppen. Okej. Nej, okej, det går inte heller. Vänta, vi är tillbaks här, mina vänner. Var det det här vi ramlade ner tidigare? Nej, det var det där. Det är faktiskt en annan ställe. Och det känns som att jag springer åt helt fel. Nej, det gör vi inte. Kan vi springa ner? Jag tror det. Boom. Just det, där får du din... Vänta, hon hinner inte skap. Har du blivit sälig, äldre mormor? På sin äldre dag har hon blivit lite sälig. Jag tyckte hon var lite snabbare. För ungefär 3 minuter var lite snabbare, okej? Okay? Åh, precis vad jag behövde. Parkour. Oh, vänta, kan jag hoppa härifrån? Kan vi gena härifrån? Och boom! Woo! Oh! Nej, det gick inte. Woo! 360! Nice idol! Wow! Där kan jag hoppa upp hit. Boom! Yes, det kan jag. Okej, ta det lugnt nu, Jasmine och Luna Mondotte. Ta det väldigt försiktigt nu. Följ efter mig, så vet ni hur man ska göra. För då har man full koll på vad han håller på med. Woo! Räckligt bananer! Okej. Jag måste fokusera lite mer, mina vänner. Okej. Boom! Boom! Woo! Okej. Ta det lugnt nu. Nice idol! Hallå? Det är leveranspizza? Nej, what? Vänta nu, var det där vi började? Nej, det var inte, mina vänner. Okej, vänta nu. Man kan sno hennes permobil. Haha! Bästa dagen i mitt liv! Mot oändligheten! Och vidare! Wow! Okej, det där var lite välfall, mina vänner. Vi har snott mormors permobil. Det är det coolaste jag har med om. Wow, man kan hoppa med den också. Wow, okej. Det gäller att du är med här. Wow, 360! Det här är faktiskt så coolt! Kör, Tommy, kör! Bara rakt fram. Och nu är vi snart framme, tror jag. What? Oh, vi hoppar över. Wow, jag rejsar med den här tjejen framför mig. Okej, där kan vi hoppa av den. Och nu kan vi gå in i den nästan där. Det där var så coolt! På tal om coolt. Jag känner mig inte särskilt cool just nu. Wow! Okej, så vi måste vara försiktiga. Där kommer den stora kula. Då springer jag hitåt, antar jag. Jag tror vi ska här hållet. Kom igen nu, tjejen. Du har varit med mig hela vägen. Och jag tror på dig. Eftersom att du har en så grym tomme t-shirt som finns på pandai.se. Så tror... Eller ta du. Vart tog du vägen? Ta den försiktigt. Åh nej! Vänta nu, hur kunde hon klara sig? Hon stod inte så där inne. Skojar du med mig? Åh nej, kom in den här. Wow, vänta, jag klarar mig också. Kom igen nu, hit ska vi, hit, kom igen nu. Bra, vi måste hjälpas åt här, mina vänner. Vi öppnar den här rackabajsen, vänta nu. En träkoja, alltså, jag är inte den som är den. Men jag älskar träkoja, mina vänner. Men någonting säger mig verkligen att det här, den här träkojan är väldigt sus. Väldigt, väldigt sus. Vi har en kakbazooka. Okej, mormor, vart du än är, visar ditt fula tryne, så ska jag eliminera. Vänta, du har varit här. Okej, skjuta. Okej. Vi ska bara skjuta mormor. What? Det fanns inte bara en mormor. Det fanns typ 1000. Ah, de var överallt, mina vänner. Hur siktar man med den här rackabajsaren? Okej, alla sådana. Okej, jag visste inte att du hade 7-lingar, 12-lingar, 100-lingar. De är jätte... Sluta upp med det där. Boom. Okej, det här är så coolt, mina vänner. Det här är action på hög nivå. Sluta skrik. Det är fult att skrika. De är så många. Jag vet inte hur jag ska göra det här. Vänta nu. Jag tror vi klarar det. Räckas på den, det var bra.